Hursa, kom. Kevin. Ja, jag heter Kevin. Men vem är det jag talar med? Kom. Jag hör dig, Kevin. Vi har sett dig. Vem har sett mig? Vi ser dig, Kevin. Vi hör dig. Du har talat med oss, Kevin. Och nu har vi kommit. Är du den jag haft kontakt med i alla dessa år? Vi som tog personen i skogen den natten. Skenet du såg var vi. Och nu har vi kommit för att hämta dig. För att analsondera den utvalde. Sluta, det är ingen lek. Men Kevin, du är den utvalde. Men sluta trakassera mig. Jag vet vad jag såg. Ni kan inte göra er löjliga över mig. Jag vet vad jag såg. Driv inte mig, det räcker. Ja, hej. Det här var Frida Wallin Gral här och jag ringer angående Mats Wallins dödsbo. Ja, vänta, det ska vi se. Förlåt. Ja, det var alltså om min pappas dödsbo och så arvet. Ja, just, precis. Jag ska bara hitta. Ja, vi har pratat förut. Det var ett litet problem där. Jag hoppas att det har löst sig nu. Just det. Precis. Det står ju här då att bouppteckningsmannen skrev till en part på arvet under sin undersökning. En man som heter Kevin Holm. Ja, precis. Och det är ju ett fel då. Eftersom nu så står det ju ett namn nu på en person som vi inte ens känner. Och det står att han har rätt till arvet fast jag är den enda arvtagaren. Mm. Och jag vet inte riktigt hur det ska... Eftersom detta uppstod under bouppteckningsmannen... Mamma, en minut bara. Skulle du ha kaffe? Nej. Du får vänta lite. Men pratar du med? Eller, jo, mamma, vänta lite. Pratar du med floristen? Men det är en jobbgrej bara. Jag kommer strax. Ja, jag sätter på kan. Vi måste ringa till floristen väldigt snart. Så den här Kevin, han skulle ju behöva skriva under. Okej, kolla. Det enda jag vill är att ni bara tar bort det här namnet. Och det borde ju vara superenkelt eftersom det bara är ett litet fel. Det kan inte vara så svårt. Ja, jag förstår. Det är ett jättejobbigt problem, såklart. Men jag kan liksom inte riktigt se här på pappret att det skulle vara något fel. Men vi får lösa det, såklart. Och du tror inte att det kan vara så att det kan stämma? Att... Ursäkta? Alltså jag hade väl känt till om jag hade haft syskon? Mm, såklart. Tyvärr har vi inte lyckats kontakta Kevin Holm. Så länge inte han går att nå så går det inte att reda ut det här riktigt. Okej. Men kanske på något annat vis. Du skulle kunna ta hjälp av en annan nära anhörig. Kanske din mamma. Det kan vara bra att dela. Skitsamma. Skicka de där papperna till mig så får jag kontakta Kevin. Absolut. Så kan vi göra. Och om han inte svarar då så kan du exempelvis prata med din mamma. Yeah. Eller om ja, tack. Okej, okay, tack. Ja, hallå. Ja, hej. Frida heter jag. Jag ringer angående ett enkelt litet missförstånd som har skett på Skatteverket. Låt mig vara. Det blir inget mer. Förlåt? Nej, det är slut. Jag vet vad jag såg. Nej. Slut på meddelande. Ja, hallå? Hallå? Du har kommit till 0... Mamma. Och förlåt. Jag har inte ens gjort något kaffe. Jag önskar att han kunde komma
tillbaka. Ja, jag med. Det är så mycket nu. Ja, det är ju det. Men vad skulle pappa säga då? För att hålla en lykta brinnande så måste du orka byta batteri. Byta batterier ibland. Du, jag har en fråga, eller det är liksom, ja, men ett litet problem. Säg inte att det är problem med floristen. Nej. Jag klarar inte av ett sånt problem nu. Nej. Mamma, det är... vet du vad? Det var ett problem, men allt är löst nu. Det är löst nu. Jag tog hand om det, så att du behöver inte oroa dig för det. Vilken tur. Du skrämde mig. Jag trodde det var något fel med blommorna. Det ska bara vara för mycket. Nej, det är ingenting sånt. Men då får vi fortsätta. Visst kontaktade du Jannik och Tilde? Jag skulle behöva hjälp med att nå Mats universitetskamrater. Nej. Hej, är det du som är Kevin? Ja, eller nej, eller jag vill inte ha med det här att göra. Nej, jag heter Frida och jag har försökt nå dig. Nej, ni måste lämna mig i fred. Jag tänker inte bli driven genom er. Nej, alltså det här gäller ett missförstånd kring min pappas dödsbo. Nej! Ni kommer hit och försöker göra er löjliga över mig, men det blir inget mer av det. Nej, men... Nu är det nog med det. Jag är ingen tok. Nej, men... på meddelande. Alltså jag har helt ärligt ingen aning om... någonting om dig, så jag... Det blir jobbigt med allt vad folk kallar mig. Allt vad folk tror om mig. Nej, men jag tror ingenting om dig. Jag vet knappt vem du är. Vet du inte det? Du ska inte driva med mig och mitt... Nej, jag säger ju det. Okej. Ja, men det uppskattar jag. Ja, okej. Okay. Vad bra. Jag är ju faktiskt här i ett annat ärende. Nej, men sånt har inte jag tid. Nej, men fast om du väntar lite ska jag... Nej, jag håller på att jobba med en grej här. Ja. Ja. Ja, men det är alltså det är ju precis... det är därför jag är här. Mm. För att jag undrar lite vad... vad är det för antenn du har där? Den där grejen som hänger på, alltså där på taket, vad? Det är för att få in signalen på mellanvågsbandet. Ja, okej. Okay. Ja, det är det du håller på med. Men vad, alltså nu eller? Ja, det är faktiskt väldigt intressant. Ja, jag märker det. Jag är faktiskt också väldigt intresserad av just så, men signaler och sånt där. Vad kan man få in för signaler? Det är väldigt svårt. Jag får skanna en hel del och om jag gör helt rätt kan jag få in helt unika signaler som ingen annan kan höra. Aha. Oj, wow. Alltså det skulle man ju faktiskt verkligen vilja höra. Sådana signaler. Är det så? Ja, alltså verkligen. Så jag tänker om vi kanske kan göra så att om vi... går in så kan du visa mig så kan jag bara förklara lite vad det var jag hade tänkt att vi... Där är det! Nu är det dags! Va? Men, hallå? Men vänta! Ska du med? Om du var intresserad. Ja, men... Oh, fan. Hallå? Kan du... Men skynda då! Kan du vänta lite?
Men... Hallå? Om du bara kan stanna. Kan du bara stanna lite en stund? Shh. Kolla. Wow. Hörde du det där? Ja, det gjorde jag faktiskt. Att du spelade och så... Alltså, det var någon som spelade med. Jag har aldrig haft med någon hit förut. Men folk brukar bara tycka att jag är en tok. Nej, du är ingen tok. Ja, nej. Det är så det är. Om man vill hålla lampan tänd måste man orka byta batterier ibland. Vad sa du? Nej, det var bara ett... Inte ge jag upp, liksom. Jag vet vad det betyder. Okej. Förresten, du... Bor du här helt själv och så? Eller liksom, du har ingen familj eller så där i närheten? Eller föräldrar, eller... Jo, mamma och pappa bor utanför Luleå, men det hälsar på ibland. Så mamma och pappa? Ja, jo. Ja, det hälsar på båda två. Ja, vad fint. Alltså ja, att du inte är ensam och så. Alltså. Ja. Du, jag tänkte bara, kan vi bara snacka om den här grejen som jag kom hit för? Okej. Alltså, det är så här. Okej, jag ska vara ärlig. Det var en sak som jag inte berättade när jag kom hit. Och vad nöjd du ser ut. Ja, men det gick ju bra. Det är inte ofta en hör honom så tydligt. Va? Vem då? Min pappa. Jag pratar ju med min pappa. Jaha, han skickar signaler från Luleå, eller? Nej. Pedro är inte min biologiska pappa. Jag menar min riktiga pappa. Nej, när jag var liten så försvann han i ett ljussken. Ett ljus mellan träden. Jag menar, han blev tagen. Han måste ha blivit. Tagen. Han försvann. Nu kommunicerar han med mig. Där utifrån. Okej. Han försvann. Okej, din pappa försvann. Vet du, jag måste gå. Nu? Ja, jag måste gå nu. Men vad var du ville prata om? Jag måste gå.